Psalm 2 sjunger vi. Herren vår Gud är en konung i makt och i ära. Kom alla folk att vårt eviga lov honom bära. Himmel och jord bärs av hans kraftiga ord. Allt han sitt hängd vill beskära. Pris vare Herren som allting så härligt bereder. Som oss har skapat och blickar i nåd till oss neder. Som i vår nöd skänker oss välfärd och bröd. Drop sitt beskydd kring oss breder. Herren vår Gud vare lov som en far för oss blivit. Som för vår synd har sin son upp på korset utgivit. Som på vår jord leder med ande och ord. Dem som åt Kristus sig givit. Herren vår salighets Gud må vi prisa och tjäna. Kraften är hans och all vishet och ära allena. Pris ske hans namn, att han oss vill i sin famn. Alla med Kristus förena. Här i Dalstorps kyrka så har vi möjlighet att lägga stenar eller pärlor. För stenar för bördor och pärlor för skatter. Sånt man är glad åt. Jag tänkte idag så kan vi göra det så att jag gör det tillsammans. Och jag lägger åt dig. Åt mig själv för den delen. Så jag vill börja med att lägga en sten för det som tynger oss just nu. Och så får vi lägga en pärla för det vi är tacksamma för. Och vi fogar dem till alla andra böner om hjälp och tackböner. Gud, bär våra bördor. Och tack för de skatter du gett. I Jesu namn.